Det är så vanligt att man känner sig stagnerad eller att man känner sig lite trög i kroppen. Att det känns som att man kanske till och med sitter fast precis innan man är på väg att gå in i ny energi. Och vi kan se det som att våra tankar, våra känslor, eh, våra inre sinnesupplevelser skapar som ett, ett, en struktur, nästan som ett skal som vi lever i varje dag och det är det vi kallar vår identitet. När det är en ny energi som är på väg att komma in så kommer det undermedvetna upp med massa strategier för att den här nya energin inte ska kunna komma igenom. Det är för att det serverar oss på ett sätt att hålla kvar i det som är känt. Det serverar oss att hålla kvar i en energi som vi är trygga i, som vi har haft, även om det är ganska obekvämt, och även om vi till och med känner att det här är inte riktigt vem jag är. Grejen är att den här nya energin kommer att komma igenom förr eller senare. Det finns ingenting vi kan göra för att stoppa det, för att livet är förändring och själen vill hela tiden expandera och bli större, släppa in mer kärlek, släppa in mer ljus och att utforska sig själv, alla delar av sig själv. Det är det som är livet. Liksom, livet är expansion och förändring. Så när vi håller fast i de här gamla strukturerna av, av våra tankar och våra känslor, vilka vi tror att vi är, vår identitet, vårt ego, så blir det till slut det, det blir tungt och det blir jobbigt och det blir motstånd i kroppen. Flow Activation, det här programmet som jag erbjuder just nu, två platser den här kommande månaden. Det är designat för att hjälpa dig att, att justera om dina tankar, din inre struktur. Så att den nya energin med lätthet kan flöda igenom. Att det blir som att tankarna, känslorna och din kropp är i linje med, aligned med den energin, med den nya transformationen, den nya förändringen, det nya skiftet som din själ har bjudit in dig att, att uppleva genom din kropp. Och ibland så håller vi tillbaka den här förändringen i flera år. Vi vet att den bör ske, men vi är så himla oroliga för hur det kommer att påverka vår, eh, våra nära relationer, våra intima relationer, våra familjerelationer, vårt jobb, vilka vi, hur vi identifierar oss. Så vi håller tillbaka den här förändringen, ibland som sagt under flera år, ibland så håller människor tillbaka det under ett helt liv. När det egentligen är så enkelt som vissa övningar som vi gör i det här programmet som helt skiftar vårt perspektiv. Och inte alltid på ett superutmanande sätt, men ibland faktiskt bara med lätthet och med kärlek. och Det är som att bara sätta på sig ett par nya glasögon och se sig själv ur ett annat perspektiv. Så om det här är någonting som du går igenom just nu så bjuder jag in dig att kontakta mig för att boka in ett 15 minuters gratis introsamtal. Det är inte bindande på något sätt. Vi hoppar på ett Facetime eller Skype samtal och pratar ihop oss och se om det här kan vara någonting för dig. Det här är ett program som jag älskar att hålla space för och jag som sagt vill bjuda in två kvinnor att göra det med mig den här månaden. Så är du intresserad, skicka ett DM till mig nu så utforskar vi hur det här kan vara ett sätt för dig att sätta på kranen till det här flödet som du har längtat efter så att du kan börja känna att du är i rörelse igen. Du kan börja känna att du är levande och framförallt att du med trygghet och stabilitet kan ta emot den här nya energin som längtar efter att få flöda genom dig. Jag skickar dig massa, massa kärlek och hoppas att jag får ta del av din resa. Um, hoppas att du har en superfin dag.